Kiss. Are you ready? Our goal is to create a new breed of super soldiers. But every army begins with one man. I don't know if I can do this. You won't be alone. Ibland är något för bra för att vara sant. Men med Viaplay kan du faktiskt se tusentals filmer online för bara 99 kronor i månaden. Viaplay, för bra men sant. Ramlösa finns i många naturliga smaker. Vilken blir din favorit i sommar? Sommarerbjudande. Just nu får alla nya kunder som spelar för 500 kronor ett par exklusiva hörlurar från WeSC värda 1700 kronor. Välkommen till MrGreen.se, Sveriges bästa online-casino, 3 år i rad. It's about to go off. Fil hela veckan förutom måndag på sexan. Vi frågade gänget i How I Met Your Mother vad de tycker om sin serie. Pretty good. There's cameras right there and there and there. Ah! That explains why I always get an erection when I floss. I'm doing the naked man. Is he racing? We are Swedish. Sven! You want to watch it again? Yes, I do. How I Met Your Mother hela sommaren varje söndag 20.00 på sexan. Hörru du, just det, du där, du tråkad. Slå på sexan och gör dig redo att skratta. Samla dina polare, skaffa lite snacks och låt sexan ta med dig till Skrattköping. Hänger du med? Om du vill ha Simpsons och Family Guy, we enjoy each other's company. Slå bara över till sexan. This is gonna be great. Simpsons och Family Guy, lördag 19.00 och 20.00 på sexan. Det är fredag, här är härligt och jag har plockat ihop en riktigt toppen kväll åt oss här på sexan. Hoppas du tycker det också. Dubbla Simpsons värmer vi upp om en halvtimme, ska bara klara av Kops först. Pausen presenteras av Max Crunchy Nacho.